har du aldrig trott på tårar. Det passar inte för en karl. Om man är över 15 år finns inga känslor kvar. Kan du förstå två våta kinder? De torkar lika snabbt igen. Man rår i för att tårar rinner när man har miss sin vän. Jag vill ha en egen måne jag kan åka till, där jag kan glömma att du lämnat mig. Jag kan se ska förklara hur jag känner mig. Du bryr dig inte om mig mera, och det har tagit mig så hårt. Du kan väl aldrig acceptera